Vigga! Vigga, kom! Kom! Bra! Gå in där! Bra! Kom, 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 kom! Bra, Vigga! Ska du gå in? Bra! Kom, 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 kom! Duktig! Så duktig tjej! Gå in där då! Gå in där då! Bra, utan godis! Jag kunde inte utan godis! Kom igen då! In där! Bra! Bra, Vega! Så duktig tjej! En sån duktig tjej!